svårast att köra på en sån här bana då? Det är sandbanor och en sån här bana när de är leriga. Men då var det ganska svårt att köra? Ja, det var ju så mycket vattenpölar och ganska djup också. Fast det såg ju grymt fränt ut när du körde i största vattenpölen där. Ja. Vi har ju en större där. Borta. Till och med du ler i ansiktet, det brukar du. Är du blöt, Kasper? Mm. Det gick ju bra, Kasper. Kasper testade andra sporter innan, men det var inget han riktigt fastnade för. Det var istället hans pappa som fick in han tidigt på krossspåret. Så det var motocross som hamnade högst upp på favoritlistan. Ja, redan när han var 2 år gammal så började jag försöka få in på det. Var det svårt? Jag har hört att han provade både fotboll och golf innan, men det var ingen höjdare. Ja, han kan ju det också, men han är mer motorintresserad som jag är. Det är som liksom i blodet. Du, golf som du är intresserad av, det följer inte han i smaken? Nej, han tycker att det egentligen är ganska kul, men när vi har spelat så har han sagt att han förstår inte vad som är grejen med golf. Man är ju bara arg. Men jag anser att då får man träna lite till. Så nu tror jag att vi kan få honom att spela golf också. Är det din ambition? Jag tänker han måste ha 2 sporter. Jag tror att golf kan vara bra för att få det här lugnet och så får han ta ut aggressionerna på crossbanan. Så jag tänker att det kan vara en bra kombo. Fast just nu verkar det som att han tycker tvärtom. Jo, jag vet. Men man vet aldrig. Han kanske blir golfproffs också. Din mamma berättade för mig att du testade fotboll. Det var inte kul. Och så testade du även att spela golf. Och det tyckte du bara var bråkigt. Ja, det är tråkigt. Måste gå mycket. Hur länge tror du att du kommer att hålla på att köra cross då? Hela mitt liv. Det här är motorsporten som du verkligen har fastnat för? Ja. Han är så pass ung än ändå. Hur ser hans utvecklingskurv ut tycker du? Han är ju grymt duktig för att vara 8 bast. Ja, alltså han har ju Bodin och många sådana där som idoler. Han vill väl kanske bli som dem. Det är väl det som är hans mål. Sen om man orkar fullfölja det hela vägen ut, det får vi se. Förutsättningarna är i alla fall lovande då Kasper gick med i en motorklubb i somras. Och han har till och med fått sin egen privat crossbana att träna på tomten. Hur känns det att ha fått en egen bana så här på eran tomt liksom i skogen? Bra. Hur ofta är du här och tränar då? Typ varje dag. Är det så ofta? Mm. Han har ju kört 50 kubikare innan, nu har han ju en 65 med växlar så att han har ju börjat nu i sommar med växlar. Det verkar inte vara några problem alls att lära sig växlar. Ja, lite grann är det väl. Han har lite svårt i kurvorna och sådär och vilken växel han ska lägga i. Och det kan bli allt för många växlar neråt, men vi jobbar för det. Morsan säger att han är grym på hoppa. Det är han. Nu har det väldigt lerigt idag och det är väldigt svårt att köra på och han har inte tränat så mycket på det. Men han hoppar alldeles för långt ibland. Är man inte rädd som mamma att se att de bränner på och hoppar så här långt och högt ändå? Inte när han kör, men när vi har varit och sett tävlingar och andra barn har kraschat. Det är då man inser att oj, de kan verkligen göra illa sig. Vi är ju förskonade än så länge. Men det är då man inser att oj, det kan gå fort och det kan göra ont. Men när han kör så här, nej, det är inga problem. Jag har sett han köra i så många år, så att det är inga problem. Kollar man på skydden och så här och försöker liksom uppdatera till det bästa möjliga? Ja, man måste ju ha bra skydd. Så är det ju, absolut. Det kan man ju inte tumma på. Det är som att tumma på en airbag i en bil. Liksom. Det är livsfarligt. Vad ska du göra nu till vintern när snön kommer då? Typ köra skoter här. Kan du köra den på samma bana då? Ja. Så du kommer köra här året runt? Ja. Han lever som sagt för motorer. Så att när jag plockar fram en då brukar han ta fram sina grejer också. Går du att köra skoter på den här banan? Ja, den här är ju skapad nu i sommar så att vi får se till vintern hur det blir. Om vi har en crossbana av det här eller om det blir en snöskoterbana.